Jo, det håller jag med om. Det är väl typiska exempel är ju de marknader idag som är olagliga men ändå starka så som droger, alkohol och så Och vidare. nu när du nämner droger och alkohol så måste jag ju ta upp den revolution eller den teknologiska uppfinning som kommer till tack vare Bitcoin. Elektroniska pengar som man i stort sett kan föra över, ska vi säga, krypterat Precis, utan att och lämna några spår efter sig. anonymt. Och det ger ju ett stort verktyg för alla som vill hålla på med dessa verksamheter. Inte för att vi på Ankdammen förespråkar något sådant Nej, nej, såklart. nej. Nej. Vi ska ta upp hur man bränner hemma, eller hur man inte bränner hemma i ett senare avsnitt. Just det, Ja. mer specifikt. Men vad min poäng var att det finns många fler verktyg man kan använda sig av idag för att uppnå det här målet. Men finns det verkligen möjlighet för kontraekonomi annat än som en snöbollseffekt att uppnå ett fritt samhälle? För det verkar som att den här kontraekonomiska tanken gör bara att folk ändrar inställning så att det är ungefär som en sorts propaganda. Att de gör att folk blir liberala genom att hålla på med liberala aktiviteter. Och om det skulle fungera så är det ju bara positivt. Ja visst, alltså kontraekonomi är ju någonting som man som frihetsivrare allmänt uppmuntrar. Jag menar, vad skulle man ha för problem med det? Det är ju precis det man vill se, att folk kan agera i en marknadssituation utan statens inblandning. Men frågan är ju hur mycket vikt man lägger vid det för att uppnå frihet. Och det är ju viktigt så här, hur mycket pengar kan man tjäna på det? Än så länge så är det ju främst så att säga de traditionellt svarta marknaderna som man kan tjäna väldigt mycket pengar på det. Och det involverar ju aktiviteter som de flesta inte anser är ens positiva att hålla på med, som droger exempelvis. Ja, det är ju de aktiviteter som har blivit illegala som såklart har fått en sån här svart eller grå marknad just på grund av att de inte är gångbara på en vit marknad. Men att, och det gör ju såklart att få in fler folk på den här marknaden som är väldigt omhuldad av propaganda och förutfattade meningar. Det är svårt. Man måste hitta en marknad där folk mer i allmänhet rör sig och där man inte har så många negativa konnotationer. Man kan också försöka öppna upp bilden mer av vad de gråa marknader som finns egentligen är, nämligen inte alls nödvändigtvis någon våldsam uppgörelse mellan organiserad brottslighet utan kanske bara enkelt inköp av en bekant av en narkotikaklassad drog, en preparat. Så för att sammanfatta skulle man kunna säga att kontraekonomi är definitivt någonting som allt annat lika skulle kunna föra oss i en mer frihetlig riktning. Men som det i alla fall det verkar som att det finns vissa problem med att få upp fler och fler människor i och att för individen som enskild individ att gå med i för att det finns speciellt stora risker för den. Ja. Men att det definitivt skulle kunna ha någon stor effekt om bara det är som att det är en effekt som kan leda en sorts snöbolleffekt. Så det här har ju varit mer specifika strategier som vi libertarianer skulle kunna satsa på för att uppnå frihet. Men alla de här strategierna skulle man kunna säga att de är beroende av individers förståelse av hur människan fungerar, hur samhället fungerar. Och så för att uppnå alla dessa mål skulle man kunna använda sig av en generell strategi som man skulle kunna säga är en intellektuell revolution. En andra upplysning skulle jag också vilja Ja, mena. en fortsättning av upplysningsprojektet skulle man kunna säga kanske. Det kanske är den bästa. Vi har tagit en paus nu under 1900-talet åtminstone. Det har definitivt varit väldigt många svackor som har skett, speciellt under
1914 till 1945 så har det varit stora problem med, ska jag säga, de flesta människors förståelse av vad det är som är positivt, vad det är som är framgångsbringande, vilka system som är bra för människans främjande och många andra plan. Jo, det är inte säga det att det inte funnits positiva element såklart och ett strävande för frihet alltjämt. Mm. Men om man ser i absoluta termer med hur friheten har avancerat under 1900-talet mot under 1800-talet, så får man se åtminstone ekonomisk frihet har blivit lidande. Och inte bara ekonomisk frihet, definitivt. Även som sociala friheten är ju svår att mäta, för där finns det ju så många saker man måste ta hänsyn till. Som den viktigaste saken är ju att kvinnan definitivt har blivit friare under 1900-talet. Ja. Främst då genom att äktenskapet inte har blivit en lika stor, vad ska man säga, absolut institution. Ja, och att maken har förlorat väldigt många av den makt som de haft förr i tiden. Stämmer. Mm. Kvinnan är en fri individ nu istället för att vara en del av, så att säga, som det var väldigt lång tid i Europas historia, att när en man och kvinna var gift så var de en juridisk enhet och att mannen var den som bestämde över dem båda. Mm, just det. Det har försvunnit lyckligtvis. Precis, kvinnan har ju fått många mer möjligheter i sitt så att säga, politiska liv och sitt privata liv. Men en intellektuell revolution, en fortsättning av upplysningen, där kommer ju bland annat att man informeras, eller att man informerar, att man diskuterar med, att man försöker förstå bättre hur samhället fungerar. Jag ser det som en av de viktigaste punkterna i den intellektuella revolutionen. Ja visst, alltså utbildning av allmänheten, allmänbildning. Men också för sin egen del, att man liksom själv försöker att se, vad vet jag? Och vad har jag för rimliga skäl att tro saker och ting? För att all kunskap, som är praktisk i alla fall, utgår från individen. Och då måste individen ta ett ställningstagande och fundera över, vad vet jag? Och då måste man, jag tror att en viktig del av den korrekta förståelsen av hur samhället fungerar, som många liberaler håller med om, det är hur väl kan vi förstå hur samhället fungerar? Och det är ju ett tema som exempelvis Hayek har tagit upp flera gånger. Att den förståelse som många tror sig ha om hur samhället fungerar är falsk på många sätt. Ja, generellt sett kan man ju säga att intuitioner som folk har kring samhällsstruktur. Folk lever trots allt och verkar i samhället på en daglig basis. Men trots detta så behöver intuitionerna inte vara rätt. Ofta kan det vara fel. Det är just det som vetenskap har som sin främsta fördel. Att han godtar inte anekdotiska bevisningar eller det man på daglig basis tror sig uppleva. Utan det måste finnas djupare belägg för det. Mm. Och det är även det här att man ska kunna, alltså man kan föra fram anekdotiska bevis, men ofta är det så att när man för fram, eller de som för fram det, tror ju att det säger något annat än vad någon som har tänkt på vad vetenskap verkligen innebär, att man tolkar det annorlunda. Ja visst. Att någon som säger att jag hade en person som har blivit av med jobbet för att vi har haft till exempel mer handel med Kina nu. Och nu har det här jobbet outsourcats till Kina och jag har blivit av med jobbet. Är inte det så, innebär inte detta då, frågar den här personen, att det är dåligt med outsourcing? Jo, precis. Det är ju ett legitim fråga, ett åtminstone enskilt argument som den här personen kan göra. Men man måste se till generaliteter, till större sammanhang.
Så det första man kanske borde ställa sig frågan är, varför tar Kina jobben? Varför är det så att Kina har hamnat mer i ropet än vad Sverige gjort det senaste, eller vad land X har gjort det senaste? Och det är väl där den generella bilden kommer in, det ekonomiska ramverket man måste ha för att förstå detta. Jag skulle säga att den första frågan man bör ställa sig, det är inte så här varför de gör det, utan istället är det positivt att de gör det? Är det så att man tjänar på utökat samarbete genom över kontinenter, över nationer? Är det så att jag som individ tjänar på att jag kan handla med fler människor? Jo, precis. Men då måste man ju också förstå varför det sker för att kunna se om det är positivt eller negativt. För att i din egen värld så är det direkt negativt om man har förlorat jobbet eller känner någon som har förlorat jobbet, och man hänför detta till den anledningen att någon i Kina har tagit det, eller att det har outsourcats då. Men även om man säger att man måste förstå varför det sker, så, så tror jag att man kommer förstå det så fort man får reda på om det är positivt eller negativt. Nämligen, är det så att vi som individer tjänar på att kunna handla med så många människor som möjligt, alltså att man kommer att kunna producera saker, vilket man producerar inte för sig själv, eftersom vi lever i en kapitalistisk marknad till största delen, så är det så att man producerar för de flesta, för marknaden. Man får pengar för detta, och man använder pengar för att köpa tjänster från alla andra på marknaden. Och då är frågan, tjänar jag som individ på att jag kommer kunna handla med många fler människor eller med färre människor? Tjänar jag mer på att kunna handla med 100 personer eller med 100 miljoner? Och om man bara ställer det som en intuitiv fråga, så tror jag att de flesta skulle kunna svara ganska snabbt att klart att jag kan tjäna mer på att handla med 100 miljoner än med 100 personer. Och då kommer frågan, men är det inte även så att du skulle tjäna mer på att handla med till exempel 2 miljarder istället för att handla med 1 miljard? Vilket är konsekvensen av att till exempel ett jobb outsourcas till Kina. Att man utökar arbetsfördelningen, man handlar med fler individer, och därigenom så kommer produktiviteten i det totala samhället att öka. Jo, precis. Det gäller ju att övertyga individen som förlorar sitt jobb om detta. Mm. Det måste vara en befintlig övertygelse om att handel mellan större konglomeraten, enstaka individer inom en nation, istället mellan individer i olika nationer, är till det allmänna nyttan. Mm.